Doggy. Mjörn. Vad fint. Stefan har inte varit med här. Nej. Hej Tommy. Killarna har inte varit med här förut. Så vi vet ju inte om att det är en cykel. Precis. Alla som är här första gången ska bada. Underbart. Jaha, jag leder en leder burkliga. Hur det var ju. Går det bra Tommy? Det går bra. Ja. Fint ut. Här är fint. Ja. Ja. Här har vi stannat. Är det dags eller? Det är fika dags. Vi ska väga in här nu. 180 kilo väger vi nu. 400 kilo, 44. 46. 460 kilo. Vad tungt det blir nu. Nu åker vi. Har du elcykel? Fint! Hetsåsbacken. 80 knyck här uppe. Utför.
oberörd. Ja. Gött! Jag är snart klart med den här turen. Bra gubbar! Bra Tommy! Kanon! Bra Patti! Härligt! Bra MTB Jonne! Du är stark! Jag har nog hänga med i suget. Åh, kolla bussen!